Varje dag insjuknar 3 barn i Sverige i autoimmun typ 1-diabetes. En sjukdom som kräver livslång behandling och kan ge allvarliga följdsjukdomar. I Skåne kan barn som i screening visat sig ha hög risk att drabbas av autoimmun typ 1-diabetes delta i POINT. En studie där vi tidigt försöker vänja immunförsvaret vid insulin i syfte att förhindra sjukdomen.